Hej Ulrik Monte, vi ses i finalen i Stockholm. Nästa vecka så är det dags för andra chansen. Där är alltså 8 artister som ska duellera om de 2 sista platserna i finalen. Missa inte det. Dessutom så ska jag och Danny möta en känd duo i en egen liten duell. Ja, det blir spännande. Men nu tillbaka till vår tävling. Vi har 4 nervösa artister kvar. Vi börjar med de 2 som ska gå till andra chansen. Vi har sökt dem utan någon inbördes ordning. Varför har vi 4 som ska gå till andra chansen? 3.